Det är en härlig vårdag om en ganska så frisk valborgsmässoafton. Och solen den lyser igenom en ganska klarblå himmel här. Det är vår, men det är en annorlunda vår. Inte många av oss kommer att sjunga de här vanliga sångerna eller gå till en eld som vi kanske brukar göra. Men det är vår i luften och vi får en försmak av den värmen som är på gång. Och så samtidigt det som vi så ofta pratar om och rör oss omkring. Corona och dess följder på samhället och vår vardag som tränger på från ett annat håll. Det där både och läget som kanske mer än någonsin för många av oss just nu gör sig påmint. Jag vill läsa en text ifrån Hebreerbrevet med er och dela några tankar. Och läser ifrån kapitel 13. Från verserna 12 till 16. Därför led också Jesus utanför stadsporten för att med sitt blod rena folket. Låt oss då gå ut till honom utanför lägret och dela hans smälek. Ty här på jorden har vi ingen stad som består, men vi söker den stad som ska komma. Så vill vi genom honom ständigt frambära lovsång som ett offer till Gud. En frukt från läppar som prisar hans namn. Men glöm inte att göra gott och att dela med er. Sådana offer behagar Gud. För bara några veckor sedan, under påskhelgen, så kunde vi följa Maria, Jesu mor och Johannes på den där vägen ut ur staden. Ut mot Golgata. Platsen som kallades för skallen där Jesus korsfästes. Det där var en väg som ingen av dem önskade gå. Det var ingenting som de själva skulle ha valt. Men de gick där eftersom Jesus gick. De följde honom. Och Jesus, han valde att gå den vägen. Lidandets väg. Den självutgivande vägen för vår skull. Ut ur staden. Och det där blev starten på någonting helt nytt. Jesus dör, Jesus uppstår och öppnar vägen till Fadern. Vi läste att här på jorden har vi ingen stad som består. Och det blir vi ju verkligen påminna om nu. Hur den här världens makter kryper in på oss med begränsningar och på ett sätt som vi inte är vana vid också här i vårt land. Och samtidigt så uppmanas vi att söka den stad som ska komma. Ett uttryck för Guds rike. En annan värld, Guds värld, som ska bryta in i våra begränsningar och göra allting nytt. För några veckor sedan då i mars där, ja, men då bröt ju coronakrisen ut. Och den första instinkten, den är ju på något sätt att få kontroll över ett okänt läge. Och nu kan jag känna att vi går in i en slags en andra fas här. Och jag inspireras av det här ordet, att söka. Att söka en annan stad som ska komma. Att bli stilla och besinna att Gud är Gud. Att lyssna in både varandra och det Gud vill säga i en annorlunda tid, i en annorlunda vår. Karin Boye, hon skrev den här dikten 1935. Och en del i strofen är att det gör ont när knoppar
brister. Och resonerar hon där, kanske det är därför som våren dröjer. Så kan det ju vara så här års. Det gör ont. Det kan göra ont. Men samtidigt, våren som bär hoppets tecken. Och som en gensvar på det så uppmanas vi att vända oss i tacksamhet till Gud. Att faktiskt sjunga lovsång. Och att också dela med oss av det vi har med varandra. Det kan vi göra här, det kan vi göra ut över jordens gränser. Och här på SAM-kontoret så jobbar jag just nu med att förbereda en internationell kraftsamling. Och det är just med den där önskan att vi ska kunna dela det vi har fått med dem som på andra håll i världen just nu inte alls har så mycket och som lider också hungersnöd, som vi får rapporter ifrån Zimbabwe, Malawi och Mozambique exempelvis. Men nu vill vi önska er en riktigt god fortsättning på våren och ta emot det hopp som kommer till oss i Jesus Kristus.